Varmt, varmt välkomna till morgonsoffan i Smedjebacken. Som vanligt och som jag alltid brukar säga så har vi ju fulladdat med intressanta gäster idag också. Och vi ska köra igång, så jag hälsar världens bästa Julia välkommen. Tackar, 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 säger jag till dig, världens bästa Roger, våran näringslivschef här i Smedjebacken. God morgon allesammans. Det är en väldigt speciell dag idag. Det är fredag och det är Valborgsmässoafton. Sen är det ju så att vi får inte ha några stora tillställningar. Men jag har i alla fall tänt en liten brasa här bakom. Och så får jag väl sitta och sjunga för mig själv då ikväll. Det är också en väldigt speciell dag. Gratulera. Jag vill gratulera konungen som har födelsedag idag. Grattis till dig från oss alla i Smedjebacken. Ja, vi ska gå vidare och vi har, som precis Roger har sagt, jättespännande gäster denna morgonen. Och vi börjar med att ta hit några väldigt viktiga personer, det vill säga lärare på VBU. Och vi ska få höra lite grann med dem hur man jobbar med bland annat mediautbildningen och hur faktiskt vi som företagare kan dra nytta av de här fantastiska eleverna som de har. Så varmt välkommen säger jag till Lotta Ståhl, Maria Rakowicz och en elev, Ida Håkansson. Så välkomna, där har ni mikrofoner. Vad spännande det här ska få bli att höra lite om ert arbete som ni håller på med. Nu ska vi se vem som är vem. Lotta Ståhl. Ja, det är jag. Ja, och Maria Rakowicz. Det är jag. Ja, och så har vi Ida. Yes. Helene. Japp. Ja. Nu får ni berätta. Det är ju så att när vi kör digitalt så här så har vi ju tittare i hela världen. Så vad är VBU? Ja, vi kommer från VBU och VBUs filmverksamhet kan man säga. Jag är medielärare på samhällsprogrammet och vi jobbar med film inom samhällsprogrammet, men vi jobbar också med film inom estetiska programmet. Vi har precis avslutat en filmvecka, internationell filmvecka som vi har haft med samarbete med 4 olika länder där vi har gjort filmer över nätet så att säga med elever i Tyskland, Kroatien, Grekland och Irland. Så vårt filmarbete syns ute i Europa kan man säga. Våra filmer är ofta med på filmfestivaler, ungdomsfilmfestivaler i Europa. Maria har hon är med i ett nätverk och distribuerar filmer så att vi kommer ut med våra filmer väldigt mycket. Och alltså tänk lite filmfestivalaktigt. Vad finns det något kriterier då vad filmen ska handla om eller hur lång den ska vara eller? Nej, faktiskt det finns inte någon speciell kriterie vad filmen ska handla om. Det kan vara dokumentärfilmer, kortfilmer, musikvideo, experimentell filmen. Alla våra olika filmer gick på festivalen faktiskt. I sista 3 år hade vi med mer än 10 filmer, har varit på mer än 20 festivaler, inte bara i Europa, men också i Brasilien, i Asien, så USA också på Times Square i New York visades 3 av våra filmer. Och det var 2 dokumentär och en experimentell och kortfilm kan man säga. Så ganska olika. Men det är ju galet att eleverna här i Smedjebacken producerar filmer som visas bland annat i USA. Ja, det är fantastiskt faktiskt. Det är jätteroligt. Och
de är duktiga och det är kul att deras filmer når ut faktiskt. Och jag tänker de då som studerar då på SDIK och mediaprogrammet. Vad brukar de eleverna ha som mål när de söker det här programmet? Faktiskt, i år hade vi första generation av estetik- och medieprogrammet på estetiska programmet på VBO. Och om man frågar dem vad vill de jobba i framtiden, från media till alla möjliga yrken. En av våra elever vill vara psykolog. Och så, ja, så det är också möjligt eftersom jag tror vår program, både SA-media och estetik och media, ger ganska bred kunskap i alla olika ämnen och verktyg som man kan använda sen. Till exempel Ida som är bildelev faktiskt. Jag tror, jag vet inte om 10 år om hon ska ha sitt egen företag. Hon har kunskap nu för att skapa sina egna reklamfilmer. Eller när man pratar om psykologi, man kan använda film som verktyg också i den typen av yrken, tror jag. Och Ida, du är ju elev och då går du på det andra programmet, det vill säga det samhällsvetenskapliga programmet. Alltså, nej men jag går ju i estet. Ja, det är så. Ja, jag går i estet, men jag går ju tillsammans med Sam. Vi är ihopslagna. Nej, men vi är ihopslagna eftersom att vi är 6 stycken estetare i min årskurs bara. Så vi har bara de här vanliga ämnena, typ svenska, engelska, med sameleverna. Annars är vi helt ensamma, stetade bara. Ja. Men när du sökte det här programmet, vad är din målbild? Ja, men alltså, jag ville verkligen bara utvecklas. Och sen just nu när folk frågar vad jag tänker, då är det verkligen bara att jag tar det som det kommer. Just nu vill jag verkligen bara bli bättre inom så många områden som möjligt. Både inom rita, teckna, måla, men sen även i filmproduktion. För det har alltid varit ett intresse. Så det är verkligen bara att utvecklas och bli bättre. Jag tänker min inriktning på att det är lite bild. Finns det någon konstnärstanke? Alltså, jag personligen har ju aldrig liksom haft målet att bli konstnär. Så det är väl mer farföräldrar och morföräldrar som bara, men gud, du borde bli konstnär. Men jag går lite mer åt det här film, foto och så. Ja, och det är väl ingen dum idé. Det är bara att titta på under det här året som har gått, så har vi utvecklats mer digitalt än vad vi hade gjort på 10 år annars. Ja, precis. Ja. Vad har du producerat för någonting? Jo, men nu senaste veckan så har vi haft filmvecka på skolan. Och då har jag och min klass fått i uppgift att göra en dokumentär. Och vi har väl alla haft ett gemensamt ämne då, corona. Och då valde jag och min klass att fokusera mer på, ja, men hur man anpassar sig inom skolan. Speciellt uppe på Högbergsskolan då. Då vi har frågat elever och lärare hur de har uppfattat situationen. Så det är väl det vi har gjort nu. Och sen förra året under filmveckorna så då var vi ju uppdelade på ett annorlunda sätt. Så då gjorde väl, om vi tänker min klass, gjorde vi en kortfilm. Och sen gjorde vi en experimentell film. Så det är väl lite friare då, så det är väl det vi har gjort. Vad är utmaningen att göra film? Är det något som är svårt? Eller? Nej, men det är mycket nytt. Det är det. Och jag har väl aldrig varit jättebra med teknologi. Så det har varit mycket att lära sig. Och det är väldigt mycket att hålla koll på. Men det har varit kul. Det har varit mycket nytt. Och lärarna, är de hjälpliga? Ja, men det tycker jag. Ja. Det är lätt att förstå. Och det är lätt att be om hjälp. Och, ja, men det rullar på bra. Ja, vad spännande. Jag tänker på, det är ju många företag som tittar på morgonsoffan. Finns det möjlighet att företag kan höra av sig till er och få hjälp av de här duktiga eleverna? Ja, vi tycker det är jättekul att jobba med skarpa projekt och våra elever får göra liksom verkliga uppgifter. Så vi har ju samarbeten med olika aktörer, företag och kommuner, Smedjebackens kommun och Ludvika kommun. Så det kan man absolut göra. Och det har vi gjort
och vi jobbar mycket med informationsfilmer åt skolan. Vi gör alla filmerna om programmen och sådär, så att VBU kan gå ut och informera om sina utbildningar. Och det har ju varit extra viktigt nu i de här tiderna när årskurs 9 inte kunnat besöka oss, utan de har fått titta på filmerna helt enkelt om vilken utbildning de ska välja. Så det finns möjlighet att samarbeta med oss, absolut. Och vi har ju en del samarbeten nu med de här UF-företagen, som ungföretagsamhet och som drivs på VBU. Det är ju ekonomiprogrammet och handelsprogrammet främst som jobbar med det. Och där har vi ju filmer som har hjälpt dem liksom upp på SM-nivå faktiskt. Så att det har varit väldigt bra. För de som inte känner till så är det ju alltså så att man kan driva ett UF-företag, ungföretagsamhet, på gymnasienivå. Och där är man med och tävlar en massa priser, och så kan man hamna i Stockholm och få tävla. Och vad jag förstår så har ni alltså hjälpt till och gjort filmer, och vi kommer nu få se lite av ett exempel från ett UF-företag och vad de pysslar med. Det skrotas runt 200 000 bilar varje år i Sverige. Det blir över 1 miljon bilbälten. Många av delarna återanvänds, men något som nästan aldrig gör det är bilbälten. Här såg vi en stor potential. Jordens resurser är begränsade och vi måste tänka på att använda oss av allt vi redan har. Bilbälten är också en överlägset slitstark produkt som passar i många sammanhang. Vi väljer att fortsätta på det svenska entreprenörskapet, att ta ett bilbälte som har räddat liv och då skapa något nytt som bidrar till en hållbar miljö. Vi är Bergsrep UF. Vad häftigt! Ja, det är häftigt. Ja. Alltså jag tänker det här också, att de tänkte miljö. Ja, en mycket bra idé att ta tillvara på sådana saker som kan gynna miljön. Och den här filmen då som vi såg en snutt av, den har era elever gjort? Ja, det är våra elever som har producerat den under våran, vad ska jag säga, mediaproduktion lektioner. Och då har vi alltså, men om ett företag såg det här och tänker, åh, vi skulle behöva ha en reklamfilm till våran hemsida eller vad det nu kan vara. Kostar det någonting att få det producerat från era elever? Nej, alltså vi jobbar ju under VBU kan man säga, så att det blir ju ett samarbete med oss, och på ett sätt så blir det ju så att det är vi som äger materialet kan man säga. Men jag menar, det blir ett bra samarbete för oss. Vi syns på vår verksamhet och vi tycker det är jättekul att få nå ut liksom med att våra elever kan göra såna här saker. Så att jag menar, det blir ett samarbete mellan oss och företaget. Vi har aktörer nu, vi har till exempel jobbat med Västman Vinter Arena där våra elever har producerat en film om den här isbanan till exempel. Så att det blir ju som ett samarbete mellan oss. Ja. Du nämnde Smedjebackens kommun, ni har jobbat med kommunen och gjort filmer också. Vad är det för typ av filmer vi pratar om då? Ja, till exempel som du har redan sagt, nu under coronatider, alla behöver digitala verktyg. Så vi har producerat väldigt mycket såna typ av filmer för att hjälpa både kommun och också kulturskolan att gå ut med sina grejer. Så till exempel förra året för nationell dag har vi producerat hälsning från Ludvika, från Smedjebackens kommun. Och sen för kulturskolan har vi producerat mycket olika grejer från danshowen, musikalen och så vidare. Mm. Händer det att ni får producera? Vi kommer ju ha lite musiktema i slutet på soffan här. Händer det också att eleverna kan göra typ en musikvideo? Ja, det händer, och det har nyss hänt kan jag säga. Vi har haft ett samarbete med Smedjebackens kommun och Flogbergets gruva. Och det är
en elev i faktiskt en ivalskurs där man kan välja film när man går i årskurs 3. Så att förutom att vi har våra filminriktningar på estetiska programmet och SO-programmet så kan man välja det som en egen kurs också. Och där har vi en elev som heter Filip Karlsson som har producerat den här musikvideon filmad nere i gruvan under jord. Och det var en spännande upplevelse kan jag säga, för vi var där nere och filmade och bandet satte upp hela sin utrustning där nere och spelade i de här gruvutrymmena och gruvsalarna nere i Stockholm. Det låter väldigt häftigt, så att vi tar med våra tittare så får ni se ett litet klipp även av den här musikvideon inspelad nere i gruvan. Ja, det var häftigt. Det är som en story liksom om gruvfrun och livet förr. Och vad professionellt. Ja. Vad är på gång framöver nu? Oj, massor av grejer faktiskt, eftersom det är maj månad framför oss och avslutning av läsår. Så många olika grejer måste vi göra färdig från olika reklamfilmer för våra enheter på VBU till final av elevs egna projekt, dokumentärfilmer, kortfilmer, experimentellfilmer. Så jag skulle säga att maj månad är mest hektiskt i vårt arbete. Under läsår. Ja, det är liksom slutproduktioner på gång överallt. Och vi har många elever som gör gymnasiearbetet som en dokumentärfilm. Och det har ökat det intresset faktiskt, att göra film. Och där finns det många olika filmer på gång om alla möjliga ämnen. Ja, spännande. Så uppmaningen till våra tittare är att... Vill ni ha en dokumentärfilm, reklamfilm, informationsfilm så ta kontakt med skolan. Eventuellt så kan det då bli ett samarbete och som inte kostar någonting egentligen kan man säga. Vad är dina planer nu då? Ja men alltså, mina planer det är väl bara att... Nej men jag sa ju det, jag tar det som det kommer helt enkelt. Ja. När tar du student? Nej men jag tar studenten nästa år. Nästa år? Mm. Ja men vad skönt, då kanske du får ha utspring. Ja precis. Hörrni, ni ska få en liten present för att ni har kommit hit. Och här kommer David, min bildproducent, ljudproducent. Får ni varsin påse. Nu får ni nästan ta upp och titta för vi är jättestolta. Vad vi ger våra gäster. Det här går inte att köpa. Det är bara någonting man får om man har varit jättefint. Med i morgonsoffan. Tack så mycket. Ja, tack jättemycket. Nu vet ni vad ni ska dricka kaffe ur i fortsättningen. Tack snälla för att ni kom och var med. Vilket bra arbete ni gör. Och lycka till framtiden. Oavsett om du blir konstnär eller vad det kan bli. Ja, men tack så jättemycket. Tack. Tack, då ska ni få gå ner och sätta er. Och ni får kanske lite applåder här också. Ja, tack. Det är
Mycket som är på gång förstår jag, och det är det så även också i Ludvika. Ludvika och Smedjebacken har ett fantastiskt gott samarbete, och vi ska höra lite grann om hur det ser ut och vad som händer i Lyviken. Så nu ska båda näringslivscheferna få komma upp här i soffan. Näringslivschefen i Ludvika, Erik Odens, och våran Roger Sjöberg i Smedjebacken. Varmt välkomna fram! Då sätter jag mig lite närmare er här, tänker jag. Så, välkomna! Tack så mycket, tack! Du Erik, nu ska vi se så att jag sa jag rätt, Lyviken. Lyviksberget. Uppe på Höga berget, ja visst. Och det är en handelsplats, eller? Ja, men precis. Det är Ludvikas extern handelsområde, kan man säga. Ingen galleri, utan det är flera. Ja, precis. Det är flera olika butiker som ligger fristående då. Men med gemensam parkeringsplats. Just det. Och vad finns det för butiker där? Ja, men idag huserar ju Coop där. Vi har Rusta, Jysk, Eleganten, Mio bland annat. Så är det. Och sen tillkom under 2018 kom Plantagen också. Okay. Som ett nytt tillskott då. Och Stadium Outlet? Ja, men precis. Nu händer det saker. Så att nu bara på ganska kort tid då, så är det tre nya etableringar som kommer att tillkomma. Förhoppningsvis någon gång under höst, och sen kommer de stegvis då under tiden där. Och vilka tre är det? Ja, men det är ju Biltema då. Och det var väl lite så det startade nu då. Det blev en liten ketchup-effekt med Biltemas etableringsplaner. På är det du som har kontakt då med Biltema? Ja, men precis. Jag försöker koordinera det här så gott det går med alla parter. Både med oss i kommunen, men också då med Biltemas etableringspersoner. Är det dottern du har kontakt med, eller farfar? Alltså det är helt coolt, alltså Biltema har ju ägts av en man. Ja, men precis. Och ingen av hans barn ville ta över Biltema. Nej. Men då sa barnbarnet då, 23-24 år gammal, eller vad, jag tar över. Så det är därför som vi börjar se lite mer kvinnliga inslag. Ja, men det är toppen. Biltema som kläder och så vidare. Så det tycker jättebra. Jag är coolt. Ja, det är det. Att vara så ung och ta över Biltema hela Norden. Precis, och det är ju härligt att det blir lite mera också spritt utbud så att det passar hela familjen så att säga. Så att alla hittar någonting. Jag tänker också på alla barnleksaker och så att Och att det går så bra för dem fast de inte har internethandel. Det är liksom deras grej, nej det ska vara så här. Precis. Nej, så att det var så det startade, och sen när Biltema väl blev känt och då blev det snabbt hett i telefonluren kan jag säga, för då kom flera intressenter och också ville upptäcka Lyviksberget då. Ja, då blir det en spin-off-effekt. Ja, men lite så. Biltema. Ja, lite så känns det som att det. Och vilka var det? Ja, men nu det som är klart då, det är ju Byggmax och det är Stadium Outlet. Och då är det spritt. Vi har ju en stor privat fastighetsägare också på Lyviksberget, Niklas Andersson då, så att han har ju också lokaler och mark där uppe. Så att han har ju dragit in Byggmax nu då och Stadium Outlet till sitt. Och sen har vi väl lite fler intressenter på gång då, men om det får jag återkomma vid senare tillfällen. Och när öppnar IKEA? ja, det får vi fortsätta drömma om. Men det är faktiskt så att jag har intervjuat chefen på IKEA, och deras grej är att de kommer öppna i småstäder. Att de kommer öppna showrooms i småstäder. Det är deras, så blir inte förvånad. Nej, nej. Men så tänker jag, Smedjebacken är lite mindre, så det kanske det är IKEA ringer till. Men jag tänkte det, varför säger du inte Smedjebacken? För jag kanske redan pratar med dem. Precis. Ja, vi får ta något mitt emellan där, kanske. Ja. Morgårdshamn. Ja. Det blir ja. Bra. Ja. Ja. Men det här måste ju bli en fantastisk spin-off-effekt för de som bor i Smedjebacken. Hur långt är det? Ja, men det är lite drygt en mil. Så att det är klart att det gynnar. Nej, vi sitter ju liksom ihop. Så är man i en ny kommun. Det är ju cykelavstånd, tänker jag. Nästan gångavstånd. Hur ser ert samarbete ut generellt?
Men det är väl så det, jag brukar säga det, när man känner sig som kollegor fast man jobbar i två olika kommuner, då har man ju kommit ganska långt i samarbetet. Och så tycker jag det känns med dig, Roger. Ja, men så är det ju. Vi är ju rätt nya bägge två. Erik har varit något år längre än mig som näringslivschef. Men jag tror att det har lirat bra ihop att vi är rätt nya också och formar vårt sätt att arbeta. Och det har nog varit naturligt att samarbeta med varandra. Och sen har vi ju den här tanken på att kan vi marknadsföra oss bägge två som en gemensam arbetsmarknadsregion med cirka då 40 000 invånare och det utbud som följer på det, så kan vi ju helt plötsligt börja vara lite konkurrent till Borlänge och till Falun och de större städerna. Så. Så det är ingen konkurrens alltså mellan Lundvik och Smedjebacken? Det känns inte så. Nej, faktiskt. Utan vi kompletterar varandra och vi har ju också det här nya samarbetet inom Lokal Lojal och Unika Ludvika nu då, som där vi har gemensamma presentkort som kan användas nu då i bägge. Det är jättebra tycker jag. Ja, men det är ju precis. Ja, så är det. Och det har varit ju egentligen med pandemin då, så måste jag säga lite cred till politiken egentligen. När vi pratar studentfirande här, när man inte kunde ha ett riktigt studentfirande och vad kunde de göra för någonting? Ja, men då skulle vilja man ge dem ett presentkort då, som en gåva i alla fall, så att de kunde gå ut och fika eller vad de nu vill göra för någonting. Sen växte det där och så vart det att man pratade om att ge då all personal i bägge kommunerna ett presentkort. Kom ju givetvis helt rätt i tid i pandemin med tufft för handel och så vidare. Och det var väl över 4 miljoner kronor som någonstans då pytsades ut i handeln. Och sen tog vi det här snacket vidare. Liksom, kan vi samarbeta och permanenta det här då? Presentkortssamarbete och det är bägge parter tycker det är bra, alltså handlarna. Det liksom finns ingen gärdsgård längre. Jag vet när jag pratar med Unika Ludvika att andra orter har tittat hur lyckas ni samarbeta. Jag tror att det var Nyköping eller någonting som har då, har de bredvid sig, Oxelösund som någonstans, för de hade inte fått det här att fungera. Och hur har ni gjort? Så det är lite kul att man kan få den också, det blir liksom en positiv grej. Så är det. Sen får vi ju se vad det här ger då. Men nu ska vi ju prova hur mycket vi tycker om varandra och så får vi ta det vidare sen. Vi kanske sitter och kuddkrig här nästa. Ja, man vet väl. Ja. Ni är ju näringslivschefer. Hur har nyföretagandet sett ut under det här året som har gått? Vi har hört att det har ökat i många kommuner. Ja, och det blir ju ett spännande röd tråd i morgonsoffan den här morgonen nu då, för vi kommer ju att lyssna till Nyföretagarcentrum snart som vi också delar på då, Ludvika Smedjebacken. Och som det ser ut nu så är det högt tryck på Nyföretagarcentrum. Så att det visar ju att intresset för att starta eget är stort, som du säger, just under pandemin här nu också. Det blir intressant att se liksom effekterna och resultatet av det här efteråt när vi tittar på det. Men vi välkomnar ju all typ av nyföretagande och vi försöker ju också med att koordinera våra kontakter med olika företagsfrämjare för att ytterligare kunna vara ett stöd då till dem som vill starta eget. Ja, ytterligare ett exempel alltså på samarbete mellan Smedjebacken och Ludvika att dela på Nyföretagarcentrum som vi kommer få lyssna på alldeles strax. Ni ska också få en gåva. Oh, tackar. Vi har tagit fram en kaffekopp som vi såg tidigare. Ja, det är ju han som har tagit fram. Ja, jag har fulla kontoret. Hörrni, tack för att ni ville komma hit. Tack så mycket. På kontoret till Ludvika. Det ska jag göra. I morgonsoffan i Smedjebacken. Det är nära. Så ska vi lyssna på Nyföretagarcentrum. Och lycka till och så får vi se vem IKEA hör av sig till. Yes. Tack ska du ha. Ja, jag får dem applåder. Ja, ett gott samarbete alltså. Många nya etableringar i det här handelsområdet. Men nu tar vi upp våra nya rådgivare i Nyföretagarcentrum Smedjebacken Ludvika. Jeanette van Dam och Anna Bransell. Välkomna fram! Här kommer det levande exemplet på samarbete mellan Smedjebacken och Ludvika. Du har en mikrofon där han också. Ni är inte bara rådgivare, ni är ju också företagare. Så jag tänkte att ni skulle få börja med att berätta vad det är för företag ni driver. Ja, ska jag börja, Anna?
Japp. Jajamän. Ja, vi driver ett, jag och min man, vi driver ett företag inom industriell robotteknik. Ja, det är någonting helt annat, eller hur? Och där utvecklar vi robotstyrda lösningar. Vi tillverkar allting i vår fabrik eller verkstaden. Och sen levererar vi och ger utbildning och service. Och vi exporterar en hel del och jobbar främst inom trä- och stålindustri. Och bryggerier, det får jag inte glömma. Välkända bryggerier. Ja. Ja, träindustrin är Sveriges största exportvara. Mm. Och vad gör du? Ja, men du har ett företag till. Ja, jag har ett företag till. Jag sitter inte still. Vi har också ett konsultföretag och i ena delen då har vi konsultering mot robotprogrammering såklart. Och andra delen det är min verksamhet typ och där försöker jag att stötta mindre företagare. Jag har upptäckt under alla år att många har alldeles för mycket att göra och man kan inte vara bra och duktig på allting. Så jag delar mina erfarenheter med dem. De kan hyra in mig per timme, per projekt, spelar ingen roll. Bara för att ja, jag kan hoppa in och stötta mig olika uppgifter. Så att de kan fokusera sig mer på deras kärnverksamhet och expandera. Och utifrån det så har jag till exempel nu ett projekt. Och om vi pratar om samarbete. Då har jag med i ett projekt som heter Smart, snabbt, hållbar omställning. Där Samarkand och både kommunerna, Ludvika och Smedjebackens kommun, ingår. Och där försöker vi också att stötta lokala företag under den här pandemin. Mm. Så. Mm. Ja, många strängar på lyran där. Och då går vi över till dig, Anna. Du har ju suttit i soffan tidigare. Ja. Och du har också flera olika företag. Ja, jag har flera verksamheter. Det ena, det grundläggande, det är Dalavippan som vi kör husmorskunskap med tekniker från förr. Så städar vi runt med ättika, bikarbonat, såpa och den biten. Även hjälper många äldre att när nära och kära inte har tid att packa, rensa och sådana där saker inför flyttar och så. Och sen har jag Smedjebackens pensionat. Som faktiskt firar 75 år i år. Oj, grattis. Mm. Det är inte bara kungen som fyller år. Alltså. Nej. Ja. Härligt. Och nu är det så, ni är helt nya rådgivare då för Nyföretagarcentrum där du är verksamhetsledare och ja. Rådgivare. Och nu undrar jag då, som de sa här herrarna tidigare, det har ökat med nyföretagandet under året. Vad kommer det sig? Tror du? Ja, det är väl i stort sett på grund av pandemin, tror vi. Det finns ju såklart inte direkt siffra på det sättet. Men det är högst förmodligen för att många har blivit uppsagda och funderar på vad ska jag göra nu. Och sen är det ju också för att många jobbar hemifrån. Och då har man inga kollegor omkring sig längre. Man håller bara på med sina arbetsuppgifter. Och jag tror att många har börjat fundera om att jaha, är det här jag vill göra? Är det här vad jag vill fortsätta med? Mm, jag intervjuade en vd för Almi som sa just det, att vi tror och vi bedömer att det är på grund av att man har så mycket tid. Ja. Att nu kunna använda till jag vill förverkliga den där idén som jag inte har hunnit. Precis. Men om man nu sitter och har den där idén i byrålådan och så vill man bolla den med någon, kolla jippi, jag ska starta eller jippi, jag ska inte starta. Då tar man kontakt med er. Mm. Kan man träffa er då fysiskt både i Ludvika och Smedjebacken? Ja, absolut. Jajamän, det går så bra så. Och vart träffar man er då i Smedjebacken? Det är ju på Nyföretagarcentrum. På kommunen där Roger sitter. På Grön Anders, precis, tack. Ja. Jajamän. Mm. Och i Ludvika? Då är det hos Samarkand på Fredsgatan. Kostar detta någonting?
Nej, det är helt kostnadsfritt. Det är ju kommunerna som ingår med pengar. Det är ju Nyföretagarcentrum Sverige som är en stiftelse som har stora samarbetspartners. Och sen har vi också lokala samarbetspartners som går in med pengar. Så två, det är viktigt att veta att det är kostnadsfritt. Man kan boka så ofta som man vill. Man kan bolla så ofta som man vill med oss. Och sen har vi ju sekretess, såklart. Mm. Så att om jag kommer till er med min idé, jag har ju den här idén om att jag vill göra en sån här tutte, vet, som sitter på nappflaskor. Ja. Jag skulle vilja göra en sån med en dimension som passar på en PET-flaska. Så man har glömt sin nappflaska och så ska man flyga till Egypten. Då ska man kunna köpa på flygplatsen en sån passar. Och så kan man sätta den på... En sån där flaskan. Det låter som att du har varit med om. Men då skulle inte ni berätta. Nej. Inte ens till styrelse. Nej. Men ni kan också lotsa mig då. Om jag vill göra en granskning om den här produkten finns. Mm. Då lotsar ni mig till Almi eller? Mm. Ja, Almi. Vi har ju kontakt med PRV. Som gör patent. Ja, vi har ju en hel del. Även säkerhet måste man ju tänka på i ett sånt fall. Ja, precis. Som CE-märkning. Och det är ju jätteviktigt med barn, leksaker och såna där saker att stoppa i munnen. Så att den inte är för liten, till exempel. Och det här är ju jättevanligt, precis det här du tar upp. Man kommer med en fluffig idé. Men vi hjälper... Förstår vi rätt. Men vi hittar kärnan vi hjälper till att hitta kärnan i den här idén och bygger upp runt om så att det blir en stark kärna så att det liksom går så att du får alla säkerhetsgrejer som du behöver till den här produkten. Var ska du vända dig och sådär. Bygger från början. Det är det vi hjälper till med. Just det. Jag har en annan idé om en maskin som inte ska rulla in golfbollar utan suga upp golfbollar. Alltså ute när de står massa golfbollar. Den fick jag igår för övrigt. Kommer man till er? Du är välkommen, Julia. Ja. Ja, men då tror jag du kan bättre vända dig till Anna. Med den idén. Men det här är ett bevis då på ett fantastiskt samarbete med Smedjebacken, Ludvika. Absolut. Går man och har en idé så behöver det ju inte vara att man inte är företagare. Man kan ju också vara företagare och vill utveckla. Till exempel man har ett verktyg på sitt företag, en industri och nu kommer man på hur det ska bli effektivare. Då kan man också komma. Ja, fast man får inte ha drivit företagare längre än 3 år. Okej, 3 år är gränsen. Mm. Det var bra. Så har jag hållit på och drivit företag max 3 år så kan man komma till er. Ja, men... Jag menar, även om man kommer efter 3 år, det är det inte, så då stänger vi inte dörren. Så då hjälper vi dig vidare, men vi får inte erbjuda samma rådgivning som vi har gjort som vi gör för andra. Man kan säga att ni är rådgivare och en lots. För det kan ju vara att ni behöver lotsa till banken eller lotsa Absolut. Till mentor eller vad som helst. Mm. Vart hittar man er för man bokar tid digitalt? Mm. Ja, just nu är det på nyföretagarcentrum.ludvika. Ludvika, ja, eller Nyföretagarcentrum Ludvika. Och sen kommer man fram till vår hemsida och där finns det en grön länk som man ska klicka på. Och då får man fram alla lediga tider och kan boka. Och man kan väl antagligen också även träffa er digitalt om det skulle vara så. Ja, främst digitalt just nu, egentligen. Härligt, ni ska få en present, David. Ja. Nu får ni en unik Ludvikas unikt. En unik mugg här. Ja. Tusen tack. Många av gästerna får som har suttit i morgonsoffan framtagen av Roger. Vad tack bra. För att ni ville komma hit och lycka till er fortsatt arbete. Ja, tack så mycket. Ja, nu ska vi prata franska. Ska vi göra, vi ska prata Lider. Och det här är en uppmaning till er företagare som sitter och tittar nu. Att ni kan vara med och påverka av att ta del av miljontals pengar som förhoppningsvis kommer. Så jag säger varmt välkommen till Vivi Båvner. Lider Bergslagen. Välkommen.
Tack Julia. Jag ska ta mikrofon. Tack Julia. Ja, tack för senast får jag säga också. Ja, vi sågs häromdagen i en annan morgonsoffa. Det var Norberg och Fagersta. Ja, ett annat exempel på två kommuner som gör lika bra samarbete som Ludvika Smedjebacken faktiskt, måste jag säga. Ja. Du, vi tar det igen. Lider, det franska ordet för samarbete, eller vad sa du? Ja, just det. Och nu när du sa, okej, nu ska vi prata franska, vad blir det då? Liaison entre action de développement rural. Oj, och vad är det på finska? Finska. Ja. Oj. Kajsson sitter netta med yhdessä. Kehitetään miten sitä sanotaan tällä niin kuin maaseudulla meidän ideoita, jos olisi sitten vaikka olisikohan ne. Vad blir det på arabiska? Nej, jag skojar bara. Oh, mashallah. Jag ville bara att du har ju många också strängar. Fyra. Lider är alltså då ett EU-projekt? Eller? Det är en metod för att i samverkan, i samarbete med varandra, kommunerna till exempel i ett Liderområde, utveckla landsbygden. Så att det är en metod som handlar om att det ska vara underifrån perspektiv. Du ska ha gräsrotsnivån i det hela. Det ska finnas någonting nyskapande i det. Det ska vara något innovativt för det området. Och du ska även tänka på varaktigheten. Alltså, det här är projektmedel som du får till någonting under en begränsad tid. Men vad ska det vara sen i efterhand? Hur ska det här kunna leva vidare? Och det krävs, för det här kan ju våra företagare som tittar nu. Ja. Var med och påverka och söka pengar. Men det krävs då att man samarbetar med en förening och kommunen, är det så? Ja, just det. För att det finns det här att det är trepartnerskapet. Mm. Så att det är ideella sektorn som kan vara alla Smedjebackens hembygdsföreningar eller båtklubbar. Ja. Guldvaskningsföreningar, ja. Sen kommunen då, det är den offentliga sektorn, och sen har vi den privata sektorn som är näringslivet, och det är därför jag kommer hit till morgonsoffan. Mm. Men om vi säger så här, jag har ju ett torp på landet, ja, och jag är företagare, mm, och jag är med i en bygdegårdsförening. Där. Skulle jag då kunna ansöka om pengar för att jag tillsammans med bygdegården och kommunen öppnar en plantmarknad där jag vill att människor med invandrarbakgrund ska få möjlighet att hjälpa till och jobba med planter och grönsaker och sånt? Spontant tänker jag att ja, finns det någonting nyskapande i det här? Och på vilket sätt involverar du alla de aktörerna som vill vara med i det här projektet i själva planeringsfasen så att ni är med tillsammans och skapar det här projektet? Och, jag skulle ha, ja, kost och hälsa med från kommun. Ja. För de gillar ju att handla sånt som är lokalproducerat. Mm. Och bygdegården, det skulle vara på deras mark. Mm. Sen så skulle jag vara arbets... Liksom sådär att nu ska vi odla massa grönsaker. Ja, och sen ska det finnas med den ideella tiden. Och det jag också ser framför mig är att tänka till vad kan det här göra för Bergslagen som helhet, så att det inte bara är den specifika lilla byn bara så, utan skulle det kunna vara så att det här är någonting som genomförs på flera håll i hela området. Jag vet att vi hade ju period igång 2007-2013. Jag har kollat här i den här fina tidningen som var med 46 miljoner kronor som gick till 300 projekt i de här 10 projekten, nej, kommunerna. Det var så bra att man byggde någon brygga som kanske bara gynnade folk på ett ställe. Då var det så att det var checkar och det kunde man söka. Man kunde söka checkar som var inom ett paraply som hette Bygdemiljonen. Och jag vet att i den här pågående Liderperioden som Liderbergslagen tyvärr inte är med i, så då har det också funnits sådana här checkar att du kan söka upp till 30 000 kronor. Mm. Så att det finns möjligheter att också göra lite egna grejer. Men om du vill komma upp i miljoner, då är det... Och vad jag förstår nu är det dags. Ni ska söka de här miljonerna som kommer gå hit. Ja.
förhoppningsvis. Och det är inte riktigt än de miljonerna kommer, men man måste söka i år. Ja, alltså så här är det, att vi vill ju att det ska finnas massvis med miljoner för oss att söka i Lidebergslagen. Men för att vi ska göra det, då måste det finnas en strategi. Vi måste skicka in den här strategin till Jordbruksverket i oktober. Och innan oktober har då vi i uppgift att tillsammans skriva den här strategin utifrån. Vad är det för några möjligheter och styrkor? Vad är det för någonting vi vill göra i Bergslagen? Och då behöver ju ni veta vad företagen tycker. Ja. Så då kommer ni ha... workshops. Yeah. Ja, så det är därför jag är här, för att berätta att snälla, för att vi ska kunna bilda det här Lidebergslagen, för att vi ska få igenom den här strategin, var med och tyck till. Så vi har gjort så att det finns en SWOT på hemsidan, alltså för att kunna titta på, ja men, vad är det för hot som vi har här? Vad måste vi vända till? Men när det är de här workshops som våra företag kan vara med på och ge förslag på, det här skulle vi kunna göra så vi kan söka? Jag har dem löpande via videolänk. Så att på det sättet så blir vi också, det är inte begränsat till att du bara träffar dem som är nära dig eller du behöver resa långt. Utan jag bjuder in alla får vara med. Så att det är även såklart om du är aktiv i någon, något byalag eller som privatperson eller kommuntjänsteperson. Men framförallt då, nu önskar jag att jag kan locka fler företagare. Men får jag bara rabbla upp alla kommunerna? Mm. För jag tänker att det är Ludvika och Smedjebacken som hör till Bergslagen här i södra Dalarna. Så är det Norberg, Fagersta, Skinnskatteberg, Surahammar i Västmanland. Ljusnarsberg, Hällefors, Nora och Lindesberg som är i Örebro län. Vilken tur, för det där jag har torpet i Lindesberg. Vilken tur, ja, för det är hela Lindesberg med utom Fällingsbro. Ja, men det ligger i Lindesberg. Du, vart hittar man mer information? www.liderbergslagen.eu. Just det. www.liderbergslagen.eu. Men jag gjorde även en Facebook-sida. Så att där finns de här datumen för workshopen. Det är kanske en i veckan. Jag är folkbildare också, så att när du kommer på en sån där workshop så kommer du märka att det inte är jättemycket PowerPoint-presentationer. Jag tänker att jag kan lägga ut PowerPoint-presentationerna på hemsidan istället. Vet du, de där som håller på med för mycket sånt där, då brukar jag säga where's the power and what's the point? Du, vet du vad? Du ska få en present här. Du har varit med i morgonsoffan. En alldeles egen kaffekopp. Och uppmaningen till er som tittar, alltså gå in på den här hemsidan. Ni kan vara med och ge förslag. Kanske ska det byggas en skatepark, vad vet jag. Där ni kan göra ett samarbete och ta del av dessa miljoner som förhoppningsvis kommer längre fram. Tack för att du ville komma, Vivi. Tack så jättemycket, Julia. Ja, nu ska vi gå vidare och jag ska träffa en världsartist. Vad är det? Världens bästa producent. Och han bor och verkar här i Smedjebacken såklart. Hans naturliga namn, vill jag på att säga, är Mikael Wennergren. Men mest känd som Mike Emilio. Varmt välkommen fram. Tjena. Hej. Du, när vi är klara sen, tror att jag kan få en autograf. Absolut, inget problem. Jag la ut på Facebook att jag skulle intervjua dig. Okej. Okay. På alla mina musikkompisar. Prince och ja, men du vet. Ja. De hörde av sig och sa ta hans autograf. Ja, vilken ära. Jag tror jag vet vilka de är. Du vet det. Skämt åsido. Grattis till priset som årets bästa producent utdelat utav Music Awards. Tack så jättemycket. Det måste kändes då att få den utmärkt. Jo, det är skönt att få ett kvitto på att det man gör faktiskt har nått ut. Jag har alltid arbetat efter tesen att man jobbar lite mer internationellt så kommer det tillbaka hit. Så jag har varit ganska anonym här omkring faktiskt. Och det var det skönt på sitt sätt. Men det var enormt skönt att få en bekräftelse. Ja, jag kommer ju aldrig få någon sån utmärkelse så jag förstår att... Det vet man aldrig. Men du, vi går tillbaka i tiden. Du är gammal batterist. Jajamän. Det vill säga trummis. Precis, det stämmer. Vad kommer det sig att du började spela trummor?
Jag gillade att slå på kastruller och grejer i tidig ålder, så det föll sig nog ganska naturligt att jag senare då fick ett trumset när mina föräldrar hade tröttnat på att det var bulor i kastrullerna helt enkelt. Sen så fortsatte det bara på den linjen. Jag spelade i ett antal olika band hela uppväxten. Men alltså det du gör, du jobbar ju, vi har pratat om det, men du är ju väldigt digital. Väldigt digital. Musiken har blivit sån. Precis, den har ju digitaliserats de senaste åren väldigt mycket i och med Spotify och Apple Music och liknande streamingtjänster. Och nu i och med corona så skyndades det på ännu mer då att fler artister sökte sig online och släpper oftare. Och ja, det har bara, allting är digitalt nu. Det är ingen som köper en CD-skiva till exempel. Nej, men princip, vinyl kommer tillbaka. Det är väldigt populärt igen. Ja. Men så jag tänker så här, att vara musikalisk är en sak, att kunna det digitala är en annan sak. Men du är ju då proffs på båda de här. Ja, jag jobbar med mitt egna skivbolag då och har drivit andra projekt tillsammans med andra musiker där vi sköter allting. Musik är ju som sagt inte bara att göra musik, det är en liten del. Det har med distribution att göra musik tillgänglig, marknadsföring, det är avtal, så det är mycket juridik, väldigt mycket nätverkande och försöka vara innovativ för att nå ut. För att internet har gjort att alla kan vara tillgängliga online, men det har ökat konkurrensen också, så det gäller att vara smart för att nå igenom bruset. Ja. Hur du börjar, är Avicii, kan man säga att du jobbar, kan man säga att du är Smedjebackens och Sveriges Avicii? Nej, det är stora skor att fylla, men det är en ära att bli nämnd i samma mening som honom i alla fall. Men han var ju den som drog igång ganska mycket det här med att göra mer kommersiell housemusik då. Mm. För det var ju en svängning när house blev mer som poppen är, att den började spelas på radio och du har festivaler som Summerburst som helt plötsligt poppade upp. Så och han är en pionjär verkligen. Har han varit en förebild för dig? Definitivt, tveklöst. Han har jobbat väldigt, väldigt hårt. Och, ja. Har Foppa varit en förebild för dig? Ja, precis. Jag har alltid mer identifierat mig med idrottsmän. Jag har jobbat med musik i och med att man får ta an sin roll när det väl är dags, att man blir tävlingsinriktad. Det är väldigt, väldigt viktigt. Så Peter Forsberg har definitivt varit en förebild. Häftigt, Avicii, Foppa. Ja, precis. Hur började den här karriären då? Du la av med trummorna? Precis, successivt så gick jag över till att jobba mer solo. Vilket är skönt för att det är inte någon tid att anpassa sig efter. Man kan jobba när man vill. Och jag spenderade mycket tid vid datorn redan innan då och var intresserad av det digitala. Så jag började göra lite musik digitalt och sen har det bara vuxit och blivit en verksamhet. Successivt. Hur kom du på att du var duktig? Det vet jag inte. Jag tror det bara var så kul så att man hann inte reflektera över att man var duktig, utan man fick se det på att det växte på antal lyssnare istället successivt. Nu är ju jag lite till åren, så den här musiken är väl inte liksom, men det var två låtar jag kände. Ja, okej, okay. Det är bra. Du har gjort remixen på Pausa dansa. Ja, det är länge sedan, det är preskriberat, höll jag på att säga. Och sen var det ju den här andra. Rivers. Nej, den där som jag kunde. Vilken var det? Ja, du glömde, jag satt ju och sjöng den för dig. Ja, just det, precis. Men det, du sjöng jättefint. Det är bara att jag har suttit med så mycket melodier sedan dess. Så. Men remixer var det som du började med och blev känd? Ja, precis. Det var ett enkelt sätt att ta någonting som folk redan kände igen och sätta sin touch på det. Och då blev lyssnaren att känna igen mitt sound, men samtidigt så fick man lite gratis eftersom originallåten redan var känd. Och på den tiden så var det inte lika mycket med upphovsrätt online, utan du kunde ladda upp saker och det fick ligga kvar där. Idag handlar det mer om licenser, så att du måste vara säker på att du äger det du laddar upp. Just det. Och när jag lyssnar på det du gör så får jag en känsla att du jobbar mycket med bas. Det är mycket bas, absolut. EDM då, som det då kallas, den genren. Det ska ju fungera på nattklubben, på radion, i bilen, på gymmet. Och bas och tempo brukar vara en nyckel i det. Men du nämnde River. Det var ju den låten då som du bland annat, det stod med i alla fall i motiveringen på Music Awards. Vilken artist är det? Från början är det Lykke Li.
Och sen så jobbade jag med Vigiland, Sudd och Helion, det är mina kollegor då. Så gjorde vi en helt ny version med en ny sång, en helt ny produktion. Och sen licensierade vi den och släppte ut den. Och den gick jättebra. Så det är inte hon som sjunger? Det är inte Lykke Li som sjunger. Är det det som krävs när man... Ja, du måste ha allting i, nytt kan man säga. Men strukturen måste vara intakt. Så du kan inte flytta en andra vers till en första vers till exempel. Utan du måste ha samma struktur. Och sen får du fria händer mer eller mindre. Men nu har ju vi licensierat den så att vi äger ju rättigheterna till den. Okej. Okay. Så om man tar någon artist i min ålder då, som till exempel Thomas Körberg. Mm. Han är inte min ålder. Nej, jag tänkte att du skulle få avsluta din mening först. Men om man tar, vi säger Thomas Ledin. Ja. Om du skulle göra en remix på I natt är jag din. Yes. Då får det inte vara Thomas som sjunger. Nej. Och vad är det mer som inte får vara? Du får inte ändra i texten eller liknande. Ja, precis. Ja. Och sen är det en liten gråzon där såklart. Jag menar, du kan ju spela bara gitarr och en cover. Du kan lägga till egna trummor och liknande. Så man får ju vara kreativ också. Men det är viktigt att du har lyriken intakt. Ja. Men måste du fråga Thomas Ledin då? Får jag göra en remix? Det beror lite på. Det är som sagt att ska du kunna spela låten på radio och liknande så ska du ju ha en licensiering av den. Men det finns även sätt att man kan få mekaniska rättigheter om man har ett bolag bakom sig. Och vi har det bolaget bakom sig. Därför har vi kunnat vara väldigt, väldigt produktiva med att göra remixer och remix. Så du har egentligen inte behövt att fråga då Thomas Ledin utan bara ni gör efter reglerna. Ja. Samma text, en annan sångare. Så skulle du kunna göra den. Du tjänar pengar och han tjänar pengar. Ja, precis. Hur mycket tjänar han? Han tjänar ju allting på radio, allting sådant. Och sen även mekaniskt på Spotify och liknande. Ah. Allting varierar så pass mycket på hur det spelas, när det spelar och vart det spelas. Mm. Nu har vi pratat så mycket remix och yes. Vi har pratat om River. Mm. Så att vi gör så här, vi säger till våra tittare att här kommer ett smakprov på musikvideon och låten River som Mike fick utnämningen årets producent av Music Awards. Den var bra! Tack så jättemycket. Är det liksom senaste helt? Ja, det är den som har gått superduper bra i alla fall. Den slogs in på topplistorna i Sverige. Den låg på plats 30 tror jag i hela Sverige. Så spelades över hela världen förra året. Så den gick suveränt och var med i massa docusåpor och i Paradise Hotel och grejer. Så den plockades upp överallt. Ha. Paradise Hotel vet jag vad det är. Ja, du vet det. Vad bra. Ja, där var du med. Men du, alltså... När jag tittar lite på hur känd du, alltså hur många visningar, vi pratar inte 100 000. Nej, jag har ungefär 3,5 miljoner streams i månaden på Spotify och sen har jag haft 110 miljoner de senaste 3 åren. Så det har gått jättebra de senaste åren. 110 miljoner? Ja, det känns surrealistiskt faktiskt att göra. Hur många bor det i Smedjebacken? 10 000, någonting sånt. Nej, men alltså bara för att man ska förstå. Och jag googlade dig lite och det är ju ganska stora kändisar alltså, som står i kö för att de vill att du ska jobba med dem. Ja, det får vi hoppas. Ja. Vad har du för favoritartist, önskartist? Korn skulle jag säga. Det är metal, så det är lite utanför mitt område, men det är kul att kunna experimentera lite. Du skulle vilja jobba med dem? Ja, definitivt. Definitivt. Korn, jag vet inte. Ja, du får googla dem. Ja, jag får göra det. Alltså, det är helt fantastiskt. Vilken låt är du mest stolt över? Den heter Feel the Love. Inte speciellt populär alls, men den betyder mycket för mig. Jättemycket i själva processen när vi jobbar fram den. Så det är en favorit. Har du gjort någon egen låt då? Något som är alldeles bara ditt? Ja, hur mycket som helst. Alltså, vi har gjort en del covers och remixer. Men jag skriver mycket musik själv. Och de går också bra. Det är bara det att Rivers den stack iväg så pass mycket. Skriver du på uppdrag? Det gör jag också.
Om du skulle skriva en låt till mig som handlar om morgonsoffan som Roger skulle sjunga. Mm, ja. Vad kostar det? Det gör jag helt gratis. Härligt! Roger, kom upp här, det ska vi diskutera. Vi ska göra musikkarriär. Och vi ska avsluta morgonsoffan naturligtvis. Ja, då tänkte jag att vi fortsätter den här diskussionen. Han gör alltså gratis en låt om morgonsoffan. Bara du sjunger. Ja, men det kommer aldrig hända. Jo, nej. Man måste utmana sig. Ja, men jag kan inte. Den utmaningen är helt omöjlig. Det finns hjälpmedel för att rätta till eventuellt. Ja, i studion. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Ja, det finns hjälpmedel. Nu har vi ett uppdrag i maj. Yes. Du, morgonsoffan är till sin ända. Vi har vaken. Vi har en present här. Nej, oj! Var tog buggen med? Ja, den kommer där. Vad är det? Wow! Tack så jättemycket. Ja. Ja, men absolut, varje dag. Så här är det, och på kommunledningens vägnar så vill de ju gratulera till dina framgångar. Tack så och det var ett ypperligt tillfälle att göra det idag. Det har gått en stund sedan du fick utmärkelsen, men vi gör det nu så alla ser det. Så grattis. Stort så det är en blomma. Och sen en smedjebacken här. Ja, klockrent. Varsågod. Lägga ner. Så, den där. Wow, ja, den där ska jag ha med mig överallt. Ja. Du, jag säger också än en gång grattis till den här. Tack. När får vi se dig på röda mattan, stjärn i gatan i vårt hus? Ja, jag ska göra mitt bästa, så inom ett halvår kanske. Du har inga planer att flytta? Absolut inte. Nej, du gör smedjebacken känd. Ja, jag trivs otroligt bra här, så jag blir kvar. Härligt. Roger, när ses vi nästa gång? 28 maj, sista soffan innan vi tar sommaruppehåll. Och då är det ju kultur, kan man väl säga, eller konst? Ja, dåligt påläst nu då, men vi har ju alltid utställningar här, eller kulturförvaltningen har på sommaren. Nu vet jag inte hur man gör här i pandemitider, hur man har tänkt sig. Jo då, och vi ses ju här då den 28 maj på fredag, och på lördagen så inviger man ju en konstutställning här. Ja. Ja, du ser. Mm. Kanske får vi träffa någon utav de konstnärerna i så fall. Troligtvis då, blir det så. Mm. Ja, men tack så mycket. Ha en trevlig valborgsmässoafton, säger jag till er båda. Tack detsamma. Tack själv. Så ses vi igen den 28 maj. Tack så mycket.